pirrigt, men bra. Vi är taggade. Ja, men det är bra. Det är okej. Fokuserat och bra tycker jag. Lite nervös, som det ska vara. Lite pirrigt. 4, 3, 2, 1. Bästa med Såken i Bam, jag skulle säga, det är själva naturen. Det är fantastiska omgivningar i det här vädret med sol. Och sen allt stöd när man möter de andra på banan. Alla peppar varandra och nej, det är en fantastisk lopp. Jag skulle säga att BAM är en fantastisk upplevelse, både utifrån att få testa sina prestationer och även miljön är fantastisk. Först så var det en jättetuff stigning på slutet. Ja, då var man inte så stark. Men så det var jätteskönt att gå målet.